onsdag. Och vad fan ska jag säga? Det är onsdag. Känns det? Helt jävla lysande! Yes. Vi ska ju ha en gäst med oss idag. Mm. Så vi ska hälsa på en gäst. Yeah. Men vi har en gäst med i detta avsnitt. Yes. Okej. Okay. Och jag blir ombedd att hålla käften idag. Ja. Vi tycker att hon ballar för mycket. Nej, eller? Att totala för lite. Okej. Okay. Men jag kan ju helt omöjligt hålla käften. Och vi ska lära oss något nytt. Och vi är nervös som fan. Yes, vi vet inte alls vad vi kommer att göra. Vi är strukturerade som fan. Ja, vi tycker om att ha struktur i livet och planera typ minut till minut. Yes, varenda sak ska vara planerad och överraskningar är inte alls kul. Nej, så nu som var det upplösningsläge hela jäkla dagen. Men vi ska riktigt strax bli rask iväg. Yes, vi lägger kläderna på oss och så får ni följa med oss. Vi kör! Yes, när vi får kläder. Ja, då är vi på Nattship. Yes. Vi ska vara bartenders. Yes. Vi har med oss Ron. Yes. Så nu ska vi få lära oss något nytt som inte vi kan. Okej. Vi ska alltså blanda en drink, en milkshake som vi vill hitta på specialiteten. Så, nu är vi med att ta ett glas. Vi ska lyssna hjärtligen. Okej. Vi ska fylla med frossa is. Här har vi iskross. Jag ska faktiskt att fundera vad det var för något. Så, nu har vi is. Det är okej! Häll upp ur den här metalldelen.
det reglerar flödet med glaset. Så att inga isbitar kan säga någonting. Shit, lätt! Och för att göra det lättare för alla andra så man kan veta mer bakom baren så vänt shaken med samma din som han vänt det. Yes! Ja! Vi dricker färdigt med färdigt att dekoreras. Yay! Sen så har jag ju ändå kommit på att vi ska ha en gemensam tröja idag. Yes! Vad får du lov att vara? Jag skulle vilja ha en milkshake. Ja! Vad bra! Först om skis, ja! Jag tycker om lila. Yes. Och det var det. Jag
man läxa lite på andra. Vad hade det varit nog ännu grönare, måste jag säga. Två drinkar senare. Och jättestort tack till Ron som ställde upp och gästa oss i Newbies Learning och hade med ett par klockor. Hon är barn. Ja, men vi är jättetrötta, klockan är jättemycket. Och det var allt för den här veckan. Vi ses nästa vecka. Ha en yes. Dag. Bye bye. Like, comment, subscribe. Hej då! Vi får slippa. Say!